skrivarverkstaden tillhör samma familj av webbverktyg som Trädet Web och Dicke Svenska. Därför använder vi samma funktion för att skapa konton i alla tre verktygen. Adressen till backend där du skapar konton är backendtheminutes.com. På adressen admin.skrivarverkstaden.se loggar du in med ditt användarnamn och lösen som lärare. På anslagstavlan ser du instruktionsfilmerna för de olika delarna. Hur du gör konton för lärare, elever och klasser ser du i bruksanvisningsfilm 1 för Trädet Web. Den hittar du här i Skrivarverkstaden eller på www.dyslexi.eu under Trädet Web. Klicka på fliken Users för att göra inställningar, följa och kommentera elevernas arbete. Välj först vilken elev du vill hantera. Klicka på pilen och skriv in exempelvis förnamn. Ställ in vilka övningar eleven ska ha tillgång till genom att klicka på pennan. Alla övningar är tillgängliga för eleven om du inte väljer. Du kan ta bort övningar genom att klicka ur en eller flera rutor. Kom ihåg att klicka på Save. När en elev har gjort något nytt i skrivarverkstaden ser du denna symbol under New Results. Klicka här för att se vad eleven har gjort. Du ser här att du är i administrationsläge, det vill säga att du är inne i skrivarverkstadens övningsdel som lärare. Det är alltså inte meningen att du ska göra övningar utan bara titta på det som eleven har gjort. Klicka på historik på någon av de övningar där du ser markeringar för nya resultat. Klicka på öppna för att se vad eleven har gjort. Du kan skicka kommentarer till eleven. Du godkänner genom att klicka på bocken. Du kan också ta bort historia eller resultat. Stäng sedan och klicka på knappen tillbaka till mina elever.